Kan ju skoja lite med alla Saab-ägare då. De gick i konkurs när jag byggde bilen, så då ville jag ha med någon liten Saab-pryl. Jag tror det har kommit kanske ett par nya mopeder. Den här gula rackaren har väl kanske inte riktigt funnits. Och sen så har en liten jävligt snygg rackare där borta. Här borta har vi en annan rackare, den kan vi kika på. Det är då 60 kubik fyrtakt. Också ballt. Hallå, hallå! Hallå, hallå! Hur är läget med Mario då? Ja, det är väl bra. Det är inget att klaga på. För en gång så sitter jag ner, det brukar jag inte göra så ofta, så att det är väl bra. Det borde vara 15 år sedan jag byggde den här. Och då hade jag en vision om hur den här skulle se ut. Och det gjorde jag ju då, men jag byggde enligt min hjärna. Ursprunget till det här egentligen, att vi pratade, jag och min kollega, vi skulle bygga bil. Och då sa han att vi ska bygga en Cobra. Och då hade vi några Opel Safirer åkte vi med. Då åkte vi till en kille uppe i Norrtälje. Och så skulle han, vad byter man, programvara. Och det där tog lite tid. Och sen så var den ena bilen klar och då sa till kollegan, men provkör den. Alltså det här är ju schysst för mig, för han frågade hur funkar det nu och allt det där. 10 frågor, men du bara köra den, så jag. Så kom jag slang med Johan som han heter där och så pratade vi lite fram och tillbaka. Så sa jag, men jag har en Super 7 också med Volvo spis, liksom högerstyrd. Och, ja, men jag har också en grej här. Så öppnade en garagedörren och där hänger en Cobra upp och ner. Den där är ingen idé att du har kvar, den där köper jag av dig. Ja, men det kan du ju inte säga. Jo, så du har inte tid att göra färdigt den här för att du är nyskild, du har 2 småbarn. Och det här är ju bara prylar som inte är färdiga. Så fundera på ut vad du ska ha för den här. Jag ringer på måndagen och han sa att han inte ville sälja den först. Men sen så, nu står den ju här. Körde hem den där utan kollegans vetskap och sen så sa jag, Karin, ska komma och kolla på en grej. Vad fan, du har ju köpt det projekt till oss, kanske jag skulle göra. Och så där vart han skitsur på mig. Men han gick sedan med och köpte en annan byggsats, en GTM. Som han har gjort färdig. Så vi byggde våra bilar egentligen parallellt. Hans bil är då ett annat koncept med lite, ska vi säga, mer GT40-aktigt med AC och stereo och sådär. Det här är lite tvärtom. Jag valde att bygga som med racing-stuk liksom. Därför ser den här ut som den gör idag. Sen så tycker jag att snubben som hittar på det här konceptet från början är en jävligt skön lirare liksom, Carlo Shelby. Lite underdog. Jag gillar det. Jag tycker ju om att man ska kunna köra schysst. Va? Så jag kapar ner de här stolarna. Det är alltså rallystolar från början. Som har varit höga som rackarns. Så jag har kapat ner. Du vet, det skaver lite här, det skaver lite där. Och sen är det tempur i de här rackarna. Så att man formar till sig. Det är jätteskönt att sitta. Inte passagerarstol men i förarstolen. Och det är samma pedaler, var det hamnat och så. Det har jag lagt ner mycket tid på det som jag vill ha det. Det är viktigt, men alltså varför ska jag bygga en bil för någon annan? Nej, jag bygger den för mig själv. Liksom. Ursprunget till den här bilen är ju AC Ace, det är en engelsk bil. Engelska bilar, det är trä liksom för mig, då sitter det där. Det är en aluminiumbräda från början och jag tycker inte det är vackert. Jag vill ha lite trä. Och då fanerade jag den här aluminiumbrädan med Zebranon och så vill jag inte ha kanten i aluminium, så då färgade jag epoxet jag limmar med svart. Lägger det här i press över natten, det får härda och ivrig som rackaren lyfter på det här dagen efter och konstaterat att det här faneret är kolsvart. Så då har jag blött igenom, för Zebrano är porigt, det hade jag inte koll på. Så att jag har stått med en näbbslip på 2 mm faner och så slipat bort allting utan att gå igenom. Och sen så ligger det en massa lager epoxy och sen en 2K-färg för att hantera UV-strålningen. Då. Och då var det djup och fint i det, det ser väldigt levande ut. Något som jag gillar. Kan ju skoja lite med alla Saab-ägare då. De gick i konkurs när jag byggde bilen, så då ville jag ha med någon liten Saab-pryl. Jävla pyssel att få till det där innan det fungerade. Den där är ju då etsat och gjort allting, och då där jag jobbade förut kan vi säga, då är det latitud och longitud på det. En liten kul grej. Och det är så mycket saker, det är gångjärn som ska göras. Du vet, när man öppnar dörren på en Cobra, då ska den gå rakt ut. Den ska inte liksom hänga sig eller luta sig och sådär. Så få till geometri på det här och alla gångjärn och allting så att det funkar och är schysst. Det är ingen lek. Och sen ser du att jag har luftutsläpp från motorrummet i framkant. Jag tar ut luften på tre sätt kan man säga. Man tar där ifrån in i motorutrymmet och sen släpper jag ut luft här. Så att jag
får en sval, alltså får ut ännu mer luft som samlas i bakkant annars. Sen har jag gjort som en hasplåt, kallar man det i rallyvärlden, under som är då konisk, som har en större yta bak till mot vinden än fram till. Och då får jag ett undertryck i det här, så då får jag ut luften väldigt, väldigt bra från motorrummet. Sen kring kylan och det, för det är också en klassisk problem på de här, att de går lite varma. Då har jag en fläkt som trycker och en som suger. Så jag kan stå stilla, jag har ingen problem med att det går varmt i kö eller någonting. Sen när jag åker får det undertrycket funka jättebra, så får jag ut allting. Och chassit på den här det är inte en X-ram eller en balkram, utan den är gjord i höghållfasthetsstål, så chassit i sig är på sitt lägsta så här högt. Så det är en stor boxad konstruktion då. Och här har vi då självaste pannrummet då. Det är ingen B20 här? Nej, det där är en Ford. Det är en 302 småblock upptagen till 347. Och sen har jag gjort lite udda grejer på den här också. Det är ju, jag har vakuumpump och jag har elpump för cirkulationen, och sen så har jag, alltså det är som sagt 15 år sedan jag gjorde det här, och då har jag kört keramisk coating på headersna. Och kobror och headers och avgassystem, det är alltid ett jävla kapitel. Men så tänkte jag när jag höll på där, fan, man borde kunna göra det bakom fram, så att jag kör ut avgaserna fram till. Han som hjälpte mig med motorn, Christer, sa det var fan att inte jag kommer på det där, jag håller på i 20 år med sånt här. Ja, men så är det så. Och då har jag i vinkeln där så har jag en vinklad katalysator också, för den har faktiskt katalysatorer. Det är en bra grej. Och sen är det då 1000 små detaljer, allt från tändkabelseparatorer som mina kamrater när de åkte dragracing, det är de som har byggt den där. Ja, för att inte få att gnistorna hoppar över så hade de det enda som funkar var ek, så ja, men det gör likadant, det är kul där. Och så sitter en liten burk bakom som vevsventilationen går till, och sen så suger jag undertryck i den. Och sen via en pump då. På den här i alla fall, jag hade med pump. Fälgarna är lite kul historia, för att min kompis Dennis var då i Staterna på någon hot rod-mässa. Och så fan Mario, dina hjul där då? Hette inte de någon sån här typ E.T.? Jo då, E.T. Wheels. Då står han på den största hot rod-mässan där, för han gillar roddar. Och så står snubben som gör de här hjulen, och han ser ut att komma från 1800-talet med håret så här. Och då är det den snubben som har gjort hjulen. Han gjorde dem på 60-talet och han gör dem nu också. Det är skitfränt. De fick jag vänta 6 månader på så att jag fick dem som jag ville. Och sen är det då så att jag tycker att det ser rätt ut, såna här knock-off-vingar. Så såg de ut. Och då har vi batteri. Ja, det är egentligen en liten subframe där jag har allting. Så under de här små kåporna här, där kan man ställa krängningshämmarna. Och sen måste man ju ha en annan typ av ratt med, så man skulle vilja ha någon aktiv körning. Så den knäpper man loss och så byter man plats på rattarna. Och sen där nere skymtar både bensinpump och cirkulationspump för oljan. Och elsystemet har jag delat i 2 delar kan man säga, så att jag har en del här bak och en del där framme som jag styr. Den är lite kall så då blir den lite tjurig. Det är ju liksom sommarbil. Men faktum är att det här är första provturen jag har med ruta. Jag har, det är ett antal år sedan jag byggde den här, men jag har inte haft ruta i tidigare. Eller ruta med allting. Och jag känner väl att det var en trevlig upplevelse. Slipper du dra så jävligt i håret. Jag har inte så mycket, men ändå. Jag gasar absolut ingenting. Det här väger 1100 någonting kilo. Och det är tillräckligt med effekt som man brukar säga. Det är lite högljutt att åka med, men jag gillar ju sådana saker. Man lever bara en gång, så kan man få göra det man vill. Sen kan någon annan gnälla. Det kommer alltid vara någon som gnäller på det här, så att det är fel hit och det är fel dit.
Jag var på någon liten sån här, du vet, man är afternoon to e-träff typ. Och så kommer man fram och så är experterna där och kommenterar hur det är felgjort, hur det borde vara och allting. Jag stod en stund och lyssnade på dem, så sa jag till dem, alltså grabbar, ni har nog missuppfattat det lite. Det här är ju min bil. Jag har byggt den som jag vill. Och sen om ni tycker något annat så behöver det inte vara rätt lika lite som mitt är rätt. Det är min bil. Så allting är rätt i den här världen. Och det är jättekul att det finns kreativa människor som gör saker. Och det är därför de ser olika ut. Det tycker jag är fränt. För jag tänkte vi skulle fortsätta här inne. Ja, det är fint. Ja, du har kommit massor med nya grejer här. Det tror jag inte. Det har kommit jättemycket nya grejer, Mario. Det tror jag inte. Jag kanske har fokuserat på lite större saker. Så kan det vara. Men för er som inte har sett Mario förut då, så har ju du väldigt många fina italienska mopeder. Tack så mycket. Och har ni missat de avsnitten så finns det så ni kan se dem också. Men det har kommit lite nya mopeder. Jag tror det har kommit kanske ett par nya mopeder. Den här gula rackaren har väl kanske inte riktigt funnits. Och sen så har en liten jävligt snygg rackare där borta. Den såg jag när den togs hem till Sverige och då låg det ett skynke på den och jag lyfte på skynket och sa en sån här ska jag vilja ha, så att det är farbrorn som hjälper mig, Lasse Öhman där. Men den vart inte min, men så på lite omvägar så kom den tillbaka hit. Den hittade hit då. Formspråket är som alla andra italienska grejer, att det ser ballt ut. Men färgteckningen och hur det är lackat, det tyckte jag var jävligt ballt. Men Cimatti heter den. Den är ju liksom början på 70-talet. Men samma här, jättefina små detaljer. Och sen när den då, det är inte liksom här borta den där, utan den är så liksom. Och sen handtag, det är ju, de är lödda i styrena liksom. Det är fint sånt där. Coolt pungkrossarskydd kanske vi kan kalla det för. Jag vet inte om det går så fort, men de är jättefina. Och den här har till och med en liten luftpump med Cimatti infräst. Kanske inte riktigt original, men det tycker alla är ballt. Och så lite fint filter. Och så. Ja, men de är fina de här rackarna. Och som allt annat kanske gör 60-65 liksom. Men vad är det för kubik? Är det 50 kubik? 50 kubik, tvåtakt. Här borta har vi en annan rackare, den kan vi ju kika på. Det är då 60 kubik fyrtakt. Lite samma stuk. Jag har ju en Motomorini Corsarina Scrambler och det där är en ZZ heter den då. Men sitter en liten trimsats i, då är det 60 kubik istället för 50 fyrtakt. Också ballt. Samma sak här, cool modell, också en sån här liten pungkrossar historia här som är bra att ha. Ja, väldigt mjuk. Alltså, ja, för vad det då? Ja, men vad är det under? Är det bara... Nej, det är nog någon skumgummi som är inuti det här, så något annat är det nog inte. Så de är lite dammiga nu, jag har inte hunnit på fasen, man skulle kanske ha putsat dem, men det har jag inte gjort. De har stått här i en stund. Den här gula rackaren, och det är Motomorini Negrini Sport. Ja, det är en speciell topplock på den här, det är turbo-topplock. Inte vet jag hur mycket fortare det går, men det står det i alla fall på det. De väger ju ingenting de här. Trevlig att köra och sen schysst körställning. Sen att jag är för stor för det här, det får jag tjacka liksom. Jag ser bara sån ut. Jättefin cykel här också. Och sen kulörställningen, alltså det är lite beige och lite gult. Ja, men jag tycker det var fint. Vad är det för växlar på de här? Är det 3, 4? 4. Det är nog fyrväxlat alltihop där. Så att det är... Rent estetiskt så ska den inte ha någon sån här gummilapp längst ner där. Det tycker jag väl ser lite beige ut. Men annars tycker jag den ser jättefin ut. Och det är ju det som är prylen med de här, att de är fina. Men så av någon händelse så kanske jag blivit med någon motorcykel eller två också. Och det är väl något som också är roligt. Så det har jag samlat lite. Några står ju här. Och alla har ju sin historia varför de finns här och sådär. Så det är ju ballt. Det började nog i den här samlingen, så började jag nog med den här Royal Enfielden. Och den köpte jag innan jag tog körkortet. Och historien bakom det där är lite kul. Att jag hade hört talas om att man kunde köpa sig en Bullet 500 då, och så köra hem den från fabriken i Indien. Man beställde den här i Sverige. Så åkte man ner och så körde man hem den. Och det tyckte jag, det var ju fränt. Så jag ringde till Kent Farman som har agenturen. Hejsan, jag har hört att det finns några resor. Man kan åka och hämta sin cykel på fabriken, kvittera ut den och köra hem den. Det skulle jag vilja göra. Ja, sen så vad fan, alltså jag har gjort rätt många sådana här resor, men det är inte lämpligt längre. För de kommer inte hem.
Och då menar han inte folket och cykeln, och det var det att de försvinner på vägen för det är så oroliga länder man åker igenom. Så han avrådde det bestämdaste från att göra det där och bara, fan, det var ju det som är grejen. Men du förresten, de ska komma med en ny cykel till hösten. Jaha, det här var typ i kanske maj jag ringde. Så att jag bara, jaha, vad är det för någon? Ja, så sa han vad det var för någonting och den heter då Royal Enfield och Continental GT och jag slår det på nätet. Det tog ju fan med 7 minuter så hade jag ringt honom igen. Så där ska jag ha, jag beställer den. Men Mario, den kommer till hösten. Eller i november ska den släppas på någon Milano-mässa eller någonting. Den finns inte än. Ja, men jag beställer den i alla fall för jag vill ha en sån. Och den cykeln står där så det var en av de första som kom till Sverige. Och då heter den då Continental GT och så Black Magic för att den är svart för de har lite fina tilltalsnamn. Och den har jag då förädlat lite genom en annan rumpa, singelsits, lite andra lysen och kåpa. Jag har bytt dämpare och piggybackbox och så uppgraderat framgaffeln genom att man kunde köpa lite saker. För det är det som är fint med de här, de är inte så jättedyra, jättefin cykel, jättebra kvalitet. Jag har ingenting att anmärka på någonting. Men så finns det liksom en liten tillbehörsserie, det är det som är prylen. Man kan köpa coola backspeglar och så, det fanns från början. Så jag köpte med rätt mycket av det här från början. Kåpan har jag köpt efteråt. Och sen så står det egentligen en liten ballcykel, alla ballar på sitt sätt, men en Suzuki T500, Titan 500 från 1972 som är lite Kafka-racerstuk och den hittade jag i stort sett i det här skicket, snitsade till den lite och det är då 2 cylindrar, 2-taktare, 500 kickstart och den är renoverad så att den startar också på första andra kicken. Kawasaki hade ju sina H1 och allt vad det är för någonting med 3-piper men det här är då 2 cylindrar Suzukis motsvarighet och det är, jag vet inte, jag hade hittat till och med någon broschyr, det var det ballaste man kunde köpa från Suzuki det året. Så var det. Och så Suzuki har jag då kanske någon till också då, som det då, den är från 72 och sen den här är, tror jag är från 2002. En GSX-R S-rad 750. Om den är från 72 är naken så är den här så mycket påklädd den kan bli liksom. Det är kåpa hit och dit. Och den hittade jag en kille som hade stående som reservcykel. Han hade tävlat i roadracing och så hade han en cykel och så hade han köpt på sig den här som reservcykel så den har inte gått särskilt långt. Sen så var den där eran slut och han vurpade och gjorde massa grejer så att han kom aldrig tillbaks till att köra cykel med. Men den där var kvar i garaget och så läste jag väl ut den då och plockade ihop den och putsade den så den ja, man skulle kunna se den ser ut som ny. Det finns, eller fanns kanske man ska säga, en kille som heter Erik Buell. Han jobbade på HD som är marknad och så sa han det är dags att göra något annat än fransmoppar. För marknaden har vänt, vi kanske ska göra lite sån här fortåkarcykel. Och då sa man det på Harley Davidson att det där är ingenting vi ska hålla på med utan vi vet vad som säljer. Ja men då gör jag det en själv och då skapade sitt eget motorcykelmärke som heter Buell och folk säger att det är en HD-motor men det är faktiskt inte så mycket. Jag tror VR-partierna är HD, sen är resten hans eget. 1200 kubik, så det är mycket vrid liksom och de är lite stökig igång sådär så att har man briller så ser man dubbelt när man åker långsamt och sådär men jävligt frän cykel. Du köpte en sparkcykel? Ja, alltså det här är ju då så jävla fränt. Jag har en vän som heter Hasse Kock. Han och hans farsa har byggt den båten jag har. Och sen en dag kom han och sa, du Mario, jag har en grej som du ska ha. Liksom. Du ska få den av mig. Och då var det en GoPed. Och alla måste ju ha en GoPed va. Tittar man ner på vad det här är så är det ju liksom som en elsparkcykel. Fast det här är då ett antal kubik. Det som är fränt med det här är att han köpte den här ny typ 80, början på 80 i staterna. Åker med den där, tar hem den. Det var ju ingen som hade en sån här. Och så, här står den ser fortfarande ut som ny. Jag har till och med väskan man bär den i så man kan ta den med sig för den är ihopfällbar. Det är en av de första och sen är det som är coolt att det finns ett community så det finns ju trimgrejer. Som här gör 80 blås med trimgrejer. Jag skulle aldrig vilja åka 80 blås på det här. Det är intressant att ha åkt runt gården här med det räcker långt. Det är små stumma hjul men det är ganska ballt. Vi skulle kunna titta på bromsen. Det här är ju en amerikansk konstruktion. Den är ju då, det är mycket kan man säga om det landet och vissa saker är sämre och bättre och så behöver vi inte diskutera det. Men konstruktionen på den här bromsen den är ju lite annorlunda va.
Det ser ut som bromsklossarna fattas, men det gör de inte, utan så här ser det ut. De köpte cykelbromsar och satte på som trycker på det här kullagrade gummihjulet, men utan klossar, direkt på bromsare. Jag vet inte fan, man sätter nog hellre ner dojan liksom, det är så. Och just de här första modellerna har inte riktigt, när man springer igång. Alltså du måste liksom ha den så här och så rycker igång den och sen driver den hela tiden så man får liksom med lite snitt, har lite gas och sen tillbaks och så sparkar man till och åker, sen åker man. Så att det är lite snitt. Drar ingenting och så väger ingenting. Det är en frän grej att ha. Mustangen tror jag vi har pratat om förut, det har jag sagt. Men nu råkar det vara så att det inte är min sons längre utan det är min. Och det är egentligen en pryl för mycket. Så om det är någon som är sugen på en schysst bil, den är rostfri, den är Mustang GT, en 88 om jag inte minns fel, Fox chassis. Det sitter ju lite bur och grejer i, dubbelturbo och går ganska skitbra när man väl har startat den. När någon som är sugen så är jag sugen på att bli av med den. Och det är annan framvagn, annan bakvagn, 17 tums fälgar, Cobra-bromsar, så att det är ett bra koncept. Det är justerbart allting, så att det är en fin bil att fortsätta på. Om det är någon som vill. Och sen har vi då, utav alla cyklar jag kanske har så, den här är den VF 750R då, V4. Och det är väl 100 hästar eller något sånt där. Det är men den är jättetrevlig att köra. Den bara passar mig i storleken och vikten och hur den funkar. Så den är kul. Och sen vill man ju ha en sån här en CB 750, men det hittar man ingen. Så jag har en CB 650. Det är nästan samma sak. Den är också fin som rackaren, så den har gått 4000 mil prick. Och det är också verifierat, så det är kul att putsa upp sånt. Den gick inget bra, så den har jag renoverat förgasarstället på. Och efter tredje försöket så då funkar det där som det skulle. Så den går som ny cykel liksom, och känns som en ny cykel. Och så av en händelse så dök det upp någonting som Kawasaki har ju något som egentligen ska vara mångkulturella färger på. Men min den här är svart och en ZXR 750. En tidig 90-talare med de här dammsugarslangarna, för det var ju ballt. Det kunde man ju bara titta på. Man hade ju inte råd att köpa det och hade ingen körkort heller, så att en sån blev det då. Och den är rätt okej. Jag ville ha en RD 350 och som affirmation är jag liksom en liten vän av, så att då började jag kolla. Jag hittade några stycken och sen så hade jag egentligen bestämt mig för att handla en. Nu sa jag till någon, du begär bra med pengar för den, jag har inget problem med det, men då vill jag också att skicket ska vara upp till det. Och jag vill inte åka bomkörning, utan och jag gör affär när jag kommer liksom. Ja, men då kanske du ska titta lite noggrannare, jag ska skicka lite fler kort. Och så kom det kort. Och det, alltså, jag vet inte, folk har väldigt olika uppfattningar på vad som är fint skick och vad som är dyrt. Alltså, man brukar betala bra för fina grejer, men det här var inte det, så då ramlar ju det. Då snubblade jag på den här Aprilian och den tyckte jag var rätt. Jag köpte den för att den är lite udda. Den heter Projekt 108, det är tydligen något lite udda med någon hästkraft till än allt annat. Den har bara gått strax över 1000 mil och jag har kollat att det verkar stämma genom ägarna också. Den har inte använts så mycket. Och då fanns det en förklaring till det, för det var ju någon som har glömt att blanda bränsle rätt. Så då skar den och sen så behöver man en ny kolv och så köptes det en ny kolv och så skruvas det ihop som banka om den. Sen såldes den vidare och han som köpte den, en italienare, han hade lite koll på det här. Det visade sig när vi hade gjort upp affären så frågade varför säljer du den här? Det är ju en tvåtaktare, man säljer inte en sån. Jag har en till. Och vad har du för någonting till? Då hade han en RD 500. Ja, men den ska ju du sälja, så hade jag aldrig i livet, sa han. Men det roliga är att han ringde ner till Italien och fick hjälp där nerifrån och få fram rätt kolv, rätt storlek. Motorn åkte dit och kom tillbaka. Så nu är den tvärschysst och funkar jättefint. Det är ju ganska schysst karaktär, tvåtakts, vet ingenting allt. Kåpan och den är hel, den är inte helt felfri, men den är jättefin. Och sen som sista grunka checkade jag något YZF Yamahas ballacykel. 1995 Suzuka Edition kallar de det här för då hade de produktionshojstävling då på Suzuka-banan som är Suzukis hemmabana. Och då vann Yamaha över Suzuki och det är väl lite roligt. Så den är en ren kopia utseendemässigt av den autentiska cykeln som vann då. Flera av de här cyklarna har väl alldeles för många
hästkrafter för att det är bra för livet. Så att jag brukar köra en liten sväng med dem och tycker att det är trevligt att de går bra. Och sen är jag nöjd med dem, så får de stå. Det med mopederna, det började ju från början med att jag ville ta hojkörkort. Och så åkte jag ner till körskolan. Det var första försöket. Och då sa han så här, hur mycket har du kört? Nej, jag har inte kört något, för det är ju så. Men jag åkte lite moppe och då sa han att men kan inte du fortsätta åka lite moppe en stund och sen så får du lite känsla för hur att köra. För köra är ju samma sak liksom. Och det var ingen körkort, men det var en jävla massa mopeder på vägen. För att jag tyckte att det var liksom kul att ha, va. Så jag hoppas inte det fortsätter med jordfräsarna, för nu har jag 2 stycken såna där liksom. Men det var mera nyttogrejer, men det kanske inte är det då. För alla har väl en jordfräs med en sax 2-växlad. Just den där sitter i ILO på, men jag har en till ny mer eller mindre med skynk och allting till. Men nej, det var bara en kul grej liksom. Det är det roliga med att få fart på dem och så kanske plocka ihop dem. Det tycker jag är roligt. Men jag skulle jättegärna vilja komma tillbaka. Dels har du lite andra grejer som ska startas upp, vet jag. Ja, det stämmer. Ja, det hade varit roligt att få komma tillbaka och starta upp lite mopeder om det går och lite motorcyklar. Det kan man väl ordna. Ja. Det är klart vi ska göra det. Och sen så har jag kanske något litet fordon som också är nära i startgroparna där. Vi får väl fan hålla också så att det blir färdigt någon gång. Jajamän.